Hallå på er alla som lyssnar och välkomna till ett helt nytt magiskt avsnitt av Magiska godnattsagor. Ja, vi är så glada att få följa med er in i sagans fantastiska värld igen. Hej allihopa! Idag ska jag börja med att berätta lite fakta om UGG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 G
konstigt. Oh, men oh nej, stackars Aida. Behöver du ett glas vatten? Ja tack, det vore toppen. Ja, jag går och hämtar ett glas vatten här. Så, ger du henne lite då? Ja, här får du Aida. Tack snälla Niklas. Det känns bättre nu. Förlåt för avbrottet, barn. Vad var jag nu igen? Just det, fakta. Ugge gagagagaga pip pip blup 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 xxxxxxx. Stackars Aida. Det låter som att du har fått en riktig sån här AI-groda i halsen. Ja, det kittlar och skaver så jobbigt. Jag tror inte jag kan prata ordentligt förrän det släpper. Nej, oroa dig inte Aida. Jag och Tobbe fixar det här. Vi tar en liten paus i inspelningen så kan du få vila din röst lite. Tack, det är nog bäst. Förlåt att jag måste avbryta, kära lyssnare. Jag kommer tillbaka så fort jag blivit av med grodan. Ja, tar du lite paus Aida. Men Niklas, du kanske kan berätta för lyssnarna om att vi har en rolig överraskning nu till jul. Ja, bra idé Tobbe. Det kan jag faktiskt göra. Det är ju nämligen så att vi på Magiska Godnattsagor, vi har ju fått en egen julkalender. Just det. Aida har satt ihop 24 roliga luckor. Och då kan man varje dag från och med 1 december fram till julafton gå in och titta, och i varje lucka så är det en lite rolig video med antingen Aida eller så är det med mig och Tobbe. Så hittar vi på massa roliga grejer, det är tävlingar och lite pyssel. Och det börjar alltså redan nu den 1 december. Precis, och för att titta på dem då måste man vara med i Magiska Godnattsagoklubben. Precis, det är ett litet tack från oss för alla som stöttar oss genom att vara med i klubben. Precis, så gå in på vår hemsida www.magiskagodnattsagor.se och så läser ni där om hur man blir medlem. Och på hemsidan står det också om hur julkalendern fungerar. Precis, och den kommer dyka upp här i flödet på Spotify. Och det går inte att missa helt enkelt. Vi hoppas att vi ses där. Ja, ska vi se. Det verkar som att Aida har kommit till liv igen. Aida, hur mår du? Hallå igen alla barn. Nu är jag av med den dumma grodan och kan prata som vanligt igen. Då sätter vi igång där vi slutade med fakta om stenar. Jajamän, då ska vi se. Ja, kan du inte skriva ut lite fakta till oss, Aida, då? Perfekt. Ja, vi kör igång. Ikväll blir det alltså fakta om stenar. Stenar finns i alla möjliga färger. Stenar kan vara gråa, bruna, rosa, blå, gröna, gula och till och med regnbågsfärgade. Ja, det är som att ha en bit av naturens konstverk i sin hand. Stenar kan vara jättegamla. Vissa stenar är faktiskt äldre än dinosaurierna. De kan ha bildats för miljontals år sedan genom till exempel vulkanutbrott eller genom att vara pressade av jordens krafter. Stenar har använts av människor i över 2 miljoner år. På stenåldern då använde människorna stenar för att göra verktyg och vapen. Ja, som till exempel knivar och yxor, hammare och till och med fiskekrokar. Och innan tändstickor fanns, då använde människor stenar för att göra eld. Och man kan också använda stenar för att bygga saker, till exempel hus. Stenar kan komma från rymden. Ibland så landar stenar från rymden på jorden, men då landar de oftast i havet. Och dessa stenar, de kallas för meteoriter. Om du någon gång har sett ett stjärnfall, så är det faktiskt en bit av en rymdsten som kommer in i atmosfären. Många människor samlar på stenar. Och att samla på stenar är en ganska så populär hobby för många människor runt om i världen. Det finns så många olika typer av stenar att utforska och samla på. Ja, tack för den spännande stenfaktan.
Jag minns att jag gillade att samla på stenar när jag var liten. Så man hade alltid fickorna fulla av stora och små stenar, kommer du ihåg det? Ja, just det. Du hade ju hela sängen full med stenar. Ja, en gång hade jag det faktiskt. Ja. Ja, men nu är det dags för kvällens efterlängtade saga. Och kvällens saga, den är önskad av August som är 7 år och han kommer från Kristianstad. Ja, just det. Och August har ju skickat in en önskan som ett röstmeddelande. Så vi får väl göra så att vi tar och hör vad han vill att sagan ska handla om. Hej, jag heter August och jag bor i Skåne i en stad som heter Kristianstad. Och jag önskar en saga om när jag och min lilla syster åker till Liseberg och så blir det en förtrollning. Oj, det här lät ju spännande. Alltså August och hans lilla syster ska åka till Liseberg och så ska det ske någon slags förvandling. Det låter väl kul? Det låter jättespännande. Vi ska se om Aida kan skriva ihop den här sagan åt August. Och den ska heta Mysteriet med kaninlandet, precis som August önskade. Absolut. Jag älskar att få skriva sagor baserat på era önskemål. Här kommer sagan om August och Alicia som åker till godis Liseberg. Underbart. Tack snälla Aida för det här. Då är det dags att börja kvällens saga, alltså Mysteriet med kaninlandet. Dagens saga. Den börjar en vacker dag i Göteborg på det älskade nöjesfältet Liseberg. August och hans lilla syster Alicia var båda spända på att få utforska alla härliga åkattraktioner. Vi kanske får åka i farfars bilarna, sa August. Men allra först så tog de sig till kaninlandet. I kaninlandet var allt mysigt anpassat för de minsta. Syskonen lekte och åkte massa roliga åkattraktioner och karuseller. Men plötsligt så märkte de att allt såg annorlunda ut från när de först kom till parken. Plantorna och växterna var av glass och kaninhuset, det hade blivit förvandlat till choklad. Vad är det som händer? Undrade Alicia oroligt. Men Lisebergskaninerna som strosade runt i parken verkade inte bry sig. De lekte som vanligt i den underliga världen och kramade barnen som om ingenting hade hänt. August insåg att de var tvungna att försöka lösa mysteriet med parkens magiska förvandling. Men hur skulle de göra det? August funderade på vad som kunde ha förtrollat kaninlandet så där plötsligt. Då fick han syn på en konstig skylt vid åkattraktionen Underlandet, där det stod något om en magisk dryck. Titta Alicia, här kanske det står hur vi kan bryta trolldomen, sa han ivrigt. Medan lilla systern kikade över hans axel så försökte August tyda de mystiska orden. Jag tror att det står att vi måste hitta den som drack drycken och be den att ta en ny klunk. Då tror jag att allt kommer bli som vanligt igen. Just då hördes ett skratt bakom dem. De vände sig om och fick se en underlig gubbe med hatt och spetsiga skor. Jag heter trollkaren Tobbe, skrockade han. Det var jag som drack den mystiska drycken och förvandlade allt här till godis, fortsatte Tobbe glatt. Barnen förstod att de var tvungna att övertala honom att ångra sin trolldom. Men hur? Plötsligt så fick Alicia en idé. Jag tror jag vet. Du drack den där magiska drycken för att du var så hungrig. Och för att bli av med hungern så råkade du dricka upp alltihop. Och då förvandlades parken. Men om du får äta ännu godare saker så kan för du lämna kaninlandet i fred. Tobbe såg intresserad men förvirrad ut.
Jag har hört talas om flera läckerheter som vi kan erbjuda dig istället för kaninlandet, sa August. Och Alicia höll upp en enorm chokladkaka, stor som en lyftkran. Tobbe rynkade på näsan. Nej tack, jag får dålig mage av choklad. Då fick August en idé. Hur är det med glassiga efterrättstårtor i alla smaker? Vi har glass, hallonglass, lakrisglass, päronglass. Tobbes ögon tindrade. Ja, oh ja, hela tårtberget tack. Sen kommer kaninlandet bli så vanligt igen. Han började vräka i sig av glassen. När han nästan hade ätit klart så blev Tobbe trollkarl plötsligt grön i ansiktet. Åh nej, dålig mage på riktigt! Han skyndade bort till en närliggande papperskorg. Men trolldomen höll i sig. Vad gör vi nu, August? Undrade Alicia oroligt. Då fick August en genial idé. August kom på att trollkaren Tobbe kanske skulle må bättre om han också fick något att dricka. Vid sidan av vägen så hittade de en flaska med juice av morötter och äpplen som mamma hade lagat. De slog sig ner bredvid den lilla illamående Tobbe i buskaget. Vi har en dryck med morötter och äpplen. Det kanske hjälper, sa August och bjöd. Motvilligt så tog Tobbe några klunkar. Plötsligt så ändrade sig allt. Tobbes bleka ansikte fick färg igen och han kände sig frisk. När barnen såg sig omkring så började kaninlandet återigen bete sig som vanligt. Förtrollningen hade brutits tack vare dryckens magiska innehåll av morötter och äpplen. Tack för hjälpen, sa Tobbe förvånat. Med lite tur och med de rätta ingredienserna så hade de löst mysteriet. Men just då hördes ett konstigt ljud. En drake dök upp på himlen. Vem är det där? Undrade syskonen förvånat. Barnen såg sig om efter ljudet. Det var då de fick syn på den stora draken som svävade över träden. Men sen, när draken väl kom närmre, så såg de att det bara var en ballongdrake. För ett tag så trodde jag att det där var en riktig drake, skrattade August lättat. Plötsligt så hördes mammas röst. Där är ni, vi har letat överallt. Mamma och pappa berättade att de också hade varit med om konstiga saker i parken. Och när trolldomen väl var bruten, ja, då kunde alla njuta av resten av dagen på Liseberg. August och Alicia kände sig väldigt stolta över att de hade löst mysteriet. Även fast kaninlandet kanske inte riktigt var lika magiskt som innan, så fick syskonen många minnen att ta med sig hem. Åh, vilken härlig saga det blev. Stort tack till August för idén. Och tack alla barn för att ni lyssnar på vår podcast. Vi hörs snart igen med magiska äventyr. Och glöm nu inte att kika in på våran kalender. God natt, kära barn. Drömsött. Sov gott. God natt.